in your face, in your heart, and rejoice before the Lord. Ni har leende i era ansikten och ni fröjdar er inför Herren. Amen. Because he is here. Därför att han är här. He is here. He is inside you. Han är här. Han är innanför dig. And he is one who take care about you. Han vill ta hand om dig. And he won't always lift up you. Han vill alltid lyfta upp dig. He want to make impact to your heart. Han gör liksom påverkan på ditt hjärta. He want to really lift you up in his way. Han vill lyfta upp dig på det sitt sätt. You know, many times we have different idea. Många gånger så har vi olika tankar, olika idéer. And we have wishes. Good wishes, wish. Vi har goda önskningar. Desires. Ja, önskningar. Goda önskningar. We want, you know, to see Lord help us our understanding way. Vi vill att Herren ska hjälpa oss på det sättet som vi förstår. But you know the Bible says. Bibeln säger. For example in Isaiah 41:10. Till exempel i Jesaja 40:10. Don't be afraid. Var inte rädd. I'm your Lord. I'm with you. Jag är Herre, jag är med dig. I take care of you. Jag tar hand om dig. I lifting up you. Jag lyfter upp dig. And my righteousness hand. Och min rättfärdiga högra hand. Prove you. Kommer att liksom bevisa. Helping you. Kommer hjälpa dig. Lifting you up. Och lyfter upp dig. My way. På mitt sätt. This is my, you know, free translation. Det är min fria översättning. But you know, this is very important. It is very important. Det är mycket viktigt to understand God have his own way. Att förstå att Gud har sina egna vägar for everything. För allting. Of course, according to the word of God. Förstås enligt Guds ord. We need to understand this. Förstår vi det här? Everything who comes to our life. Allt som kommer in i våra liv. Prophetic word or understanding, teaching, idea, och tankar, anything what is we meet in our life, allt som vi behöver i våra liv, we need it to check. Vi måste pröva. Is the word of God says so? Säger Guds ord på det sättet? If it say it, om det säger så, believe it. Då tror, ska vi tro det. Because this is simple things. Det är väldigt enkla saker det här. God says. Gud säger, you believe and act on it. Du tror och agerar på det. And the rest. Och resten belong to him. Yeah. Hör till här honom. He know how to fulfill it. Han vet hur han ska fullfölja det. You are a soldier. Du är en soldat. You are belonging to him. Du hör till honom. It's not your war. Det är inte ditt krig. It is not your idea about salvation and about the kingdom of God. Det är dina tankar om frälsningen. It's his salvation. Det är hans frälsning. His kingdom. Det är hans kungadöme. His way. Och hans väg. What we need to do? Vad behöver vi göra? Believe it. Tro det. Acting on it. Och gå på det. Göra enligt det. And waiting to fulfill it. Och vänta på att han fullföljer det. And this is simple. Detta är enkelt. And to give you not only full understanding, his way understanding. Mick, give me mic. My voice isn't strong today. So okay, I'm sorry. I don't need any mic. Mm-hmm. I able to speak much stronger. It's okay. You don't need it. It's I, not me. It's not me. I understand. That's right here. You want to see my face? Yes. Very good. To hear. No problem. No. I don't need it then, you know. No, I need to hear my voice. Okay. Okay. Hallelujah. Okay. Praise God. Mm. Yeah, in this case we need to understand. I det här fallet måste vi förstå. The all what is about the kingdom of God. Allt som har med Guds rike att göra. Is depending from him. Kommer ifrån honom. It's not from you. Beror på honom. It's not from you. Det är inte från dig. From him. Från honom. For him. För honom. In him. Och i honom. This is what we need to care about it. Och det så måste vi förstå det. In him. I honom. If you go to the word of God. Om du går till Guds ord. What you should be do this every day. Och det ska du göra varje dag. I sometimes, you know, really don't understand. Ofta är det så för mig att jag inte förstår. Why the children of God?
Varför Guds barn? He created us. Han skapade oss. We are his kids. Vi är hans barn. We belonging to him. Vi tillhör honom. And we're fully depending from him. Vi är helt beroende av honom. Without him we are nothing. Without of him we are nothing. Utan honom så är vi ingenting. And we still don't care about his word. Ändå bryr vi oss inte om hans ord. We need to do many things during day. Vi behöver göra många saker idag. We're busy, we're acting, we're doing. Vi liksom gör det och agerar. And many times we forget. Och många gånger glömmer vi. To take it the word of God. Och ta det från Bibelns ord. And feed ourselves. Och nära, föda oss själva. Through his word. Genom hans ord. The word from our Father God. Ordet från vår far Gud. The Bible says this is his breath. Det här Bibeln säger att det är hans utandning. In 2 Timothy 3, 16, 17. 2 Timoteus 3, verserna 16 and 17. Och 17. We know. Vi vet. It's said for us. Att det är givet oss. From the beginning to the end. Från början och till slut. This is his word. Detta är hans ord. And you needed to understand. Och ni måste förstå. He given this for us. Han ger oss detta. To raise up us. För att resa upp oss. To form us. För att forma oss. According his image. Till hans avbild. Vi formas till hans bild. His heart desire. Hans hjärtas längtan. For one reason. För ett skäl. To see us. För att se oss. Like a good his children and servants. Som hans tjänare och som hans barn. Don't you? Eller hur? And we think also. Vi tänker också. Yeah, but you know, we needed to be blessing. We needed to be blessed. Vi behöver bli välsignade. We needed to be, you know, to have everything what we needed to our life. Vi behöver allt det som vi behöver i livet. That's true. Det är sant. In Joshua book, i Josua bok, chapter 1, kapitel 1, verse 8 says, vers 8 säger, you need to keep his word in your mouth. Du måste ha hans ord i din mun. You know, you can't imagine. Du kan inte liksom föreställa dig. It says day and night. Dag och natt, står det. Day and night. Dag och natt. We used to have life. Vi är vana vid att ha liv. Like a Christian people before God. Som kristna människor inför Gud. To have some part for att him. Ha någon del för honom. Most Christian in the world. De flesta kristna i världen. I describe them it's Sunday Christians. Jag beskriver dem som söndagskristna. They forget about God all entire week. De glömmer Gud hela veckan. And on Sunday when they feel quite okay, och på söndagen när de känner sig ganska bra, they show up in a congregation for 1 hour. Då kommer de upp och visar sig i församlingen under en timme. Some do different, little more. En del lite mer, det är lite olika. And only, really only few without limits take it longer. Bara få som har det så att de har längre tid. Utan begränsning. I mean about congregations. Jag tänker på församlingar. And they think they're right. Det är okej. Okay. We are a children of God. De tänker att det här är all right. Vi är Guds barn. And we're just in stock. Vi är bara liksom i som ett lager. Not grow. Växer inte. Not extend our borders. Vi går inte utanför våra gränser. Liksom utvidgar gränserna. Just exist. Bara existerar. But this is not his idea. Men det här är inte hans idé. It's not his desire. Det är inte hans längtan. His desire is. Hans längtan är. To get safe everybody. Yes. Att rädda varenda en. And bring them to the understanding knowledge. Yes. Och ge dem den liksom kunskapen, underförståelsekunskapen. When I hear the word.
To get saved, everybody. När du hör ordet att varenda en ska bli frälst. I think about all entire world. När jag tänker på det så tänker jag på hela världen. And when I look about us even now here. När jag ser på oss här just nu. I have one thought in my mind. Jag har en tanke i mitt huvud. And one desire in my heart. Och en längtan i mitt hjärta. Multiplication. Amen. Multiplication. Yes, Lord. We need it to be multiplied. Vi måste bli multiplicerade. Amen. If it's possible. Om yes. Det är möjligt. Of course. Det är klart. In this case. I det här fallet. You need to watch out now. Du måste se upp nu. Yourself. Dig själv. Today. Idag. You look how many of us here. Du ser hur många av oss är här. And you think. Du tänker. What God wants. Vad Gud vill. If we want to meet again next week. Om vi ska samlas en gång till nästa vecka. That his desire is. Hans längtan är. Maybe not everyone coming what is here now. Kanske inte alla kommer som är här nu. Because this is already not first meeting in this place. För att det här är inte första mötet på den här platsen. In this case, I was there already before. I det här fallet, jag var där redan tidigare. Today I have some things in and other things to do. Idag har jag något annat att göra. And you just be exist. You be only exist. Då existerar du bara. But not multiplicate. Men inte multipliceras. Multiplication. Multiplikation. Have in definition. Det är liksom, har en definition. Increase. Att öka, att den ökar på, växer. Increase. En ökning. If you have two. Om du har två. Multiplication, any kind of multiplication. All multiplikation. It at least says. Den säger åtminstone. Maybe three next time. Kanske tre nästa gång. Because one multiplicate. Därför att en multipliceras. Maybe four. Kanske fyra. Or maybe more. Kanske ännu mer. Because they be able to be more multiplicate. För att det är möjligt genom multiplikation att det blir fler. And this is God's desire. Yes. Det är Guds längtan. His heart desire. Hans hjärtas längtan. He pays so high price. Han, very high price. Han har betalt ett så högt pris. His beloved son. Han älskade son. Horrible way died on the cross. Som dog på ett fruktansvärt sätt på korset. For salvation. För frälsningens skull. For healing. För helandet. For blessing to you. För välsignelse till dig. For multiplication for you. För multiplikation i ditt liv. When I say about Joshua 1 verse 8. När jag säger Joshua kapitel 1 och vers 8. I don't forget about it. Glöm inte det. I just jump little on the side. För att jag hoppar lite vid sidan. But we continue in this foundation. Men vi fortsätter med den här grunden. The God spoke to Joshua. Men Gud talade till Joshua. If you keep this way my word. Om du håller mitt ord på det här sättet. You think day and night about. Och du tänker på det både dag och natt. You consume my word. Och du konsumerar mitt ord. You be prosper. Då kommer du att ha framgång. You be blessed. Då kommer du att bli välsignad. You be increased. Du kommer att utökas. Increase have including you be multiplicated. Yes. Och ökningen innebär att du blir multiplicerad. And again. Och igen. If we think about kingdom of God. Om vi tänker på Guds rike. We like this word, kingdom of God, don't you? Vi älskar, tycker om det ordet. And the most Christian people like the kingdom of God, the Bible says. De flesta kristna tycker om det här med Guds rike. Don't be afraid, little folk. Var inte rädda, små människor. Because this is my, your father's desire. För det här är er fars längtan. To bless you. Att välsigna er. That's true. Det är sant. You little. Du är, ni är små. His desire to bless you. Och det är hans välsignelse att... Det är hans vilja att... And his desire to give it to you, kingdom of God. Och han vill ge er, hans längtan ge Guds rike till And er. And his desire include... Och han, i hans längtan innefattas också... Multiplication. Multiplikation. Influence. Inflytande.
If we say kingdom of God, om vi säger Guds rike, if you think about any king and any, you know, dominion, actually, om vi tänker på varenda kung och varenda rike, kungarike, it says very straight. Det säger mycket rakt. King have a rights. Yeah. Kungen har stått upp. His people have a rights. Hans folk have have a right, authority. Oh, auktoritet, auktoritet förstås. Mm. You understand? Förstår ni? The kingdom of God have inside a really very big word. Alltså Guds rike innefattar ett väldigt stort ord. Understanding. Förståelse. We have influence. Vi har inflytande. What is meaning? We control things around. Yeah. Det betyder att vi kan kontrollera saker runt omkring. We decide what going on around. Yes. We decide what is going Vi beslutar om saker som kommer att hända runt omkring oss. If these things happens and not. Om dessa saker händer eller inte. And think now. Och tänk nu. What kind of dominion do we have? Vad är det för dominion, inflytande, auktoritet som vi har? I don't want to disappoint you. Jag vill inte göra er besvikna. But I want you to really, you know, stirring up. Jag vill att ni blir liksom upprörda, tända. If you like me not, I want to stir it up, you really yes. Stir it up. To make you thinking. Att få er att tänka. Where are you today? Var är du idag? And what God's want to be you tomorrow? Och vad vill du att du ska vara imorgon? Where should you be tomorrow? Var skulle du vara imorgon? Where you should be next Tuesday? Var skulle du vara nästa tisdag? Thanks God for this place. Tack gode Gud för den här platsen. Halleluja. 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 But you need to think. Men du behöver tänka. This is temporary. Det här är tillfälligt. In Upland Väsby live some thousands people. Yeah. I Upland Väsby bor det tusentals människor. How many of them is already believers? Hur många av dem är redan troende? How many want? Jesus want to be believers. Oh. Men hur många vill Jesus ska bli troende? Everyone. Varenda en. You want to get saved then? He want to get saved everybody. Han vill frälsa varenda en. And he don't have anyone and others, only you. Och han har inga andra än det är. To do this job. Att göra det här jobbet. Amen? Amen. Amen. And now is a question. Och nu är frågan. How we do this? Hur ska vi göra det här? How is possible to do this? Hur är det möjligt att göra det här? Okay, I would like to encourage you in a few ways. Jag vill uppmuntra er på några sätt. And I tell you one thing. Säger några saker. I know what I'm speaking about. Jag vet vad de pratar om. I don't say my proud. Jag säger inte det med stolthet. I say this in my humble heart. Jag säger det i mitt ödmjuka hjärta. But everywhere is a people. Att det finns människor överallt. Waiting for hope. Vänta på att få ett hopp. Waiting for answer and solution. Yes. Vänta på att få svar och lösningar på saker och ting. They're hungry for. De hungrar. The horrible way you're waiting for. De väntar våldsamt mycket. But no one give it to them. Men ingen ger dem det. And you have it. Och ni har det. You have the best things. Ni har de bästa sakerna. You have the best things. Ni har det allra bästa. Why you keep it for yourself? Varför håller ni det för er själva? Give it to another. Ge till andra människor. Yes. Share with this with another people. Dela det här med andra människor. We usually concentrate about ourselves. Ofta är vi fokuserade på oss själva. About our problems. Och våra egna problem. Just to be honest. Att bara ni ska vara ärlig. I have problems too. Jag har också problem. If someone enough. Of you don't have any problem. Om någon av er inte har några come problem. Come to me, I give it you help. Kom hit, så jag ger dig några stycken. We all have a problem. Vi har problem allihop. No. We're facing things. Vi ställs emot saker. We struggle with something. Vi kämpar med saker. We're working on it. Och vi jobbar med det. But we need to understand. Men vi måste förstå. We belong to his kingdom. Vi tillhör hans kungarike. We are his soldiers. Vi är hans soldater. And he has everything to equip us. Och han kan utrusta oss på allt sätt. To keep us.
för att hålla oss in a combat zone. Hålla oss liksom i where we fighting? Färdiga, utrustade att vara krigförande. Don't you? Eller hur? Yes. But I say again. Jag säger igen. If we his soldiers, om vi är hans soldater, we belonging to him, vi tillhör honom, we working for him, vi arbetar för honom. You don't need it to think how to produce bullets. Då behöver inte du fundera ut hur vi ska producera kulorna. You don't need it to think about. Du behöver inte du tänka på. You need to take it from him. Du får dem från honom. He is a good commander. Han är en väldigt god. He is the best one. Han är den bästa. And he has everything. Och han har allting. What you need to win. Vad du behöver i kriget. Vad du behöver att vinna. Han har the only one he required for you. Och det enda som han väntar ifrån dig. To take it from him. Att ta emot ifrån honom. And use it. Och använda det. But you needed to be in the combat zone. Men du måste vara i striden. I say again. Yes. Not only think about. Tänk inte bara på det. Not say I go but to the combat zone to reach out and to bring people to Jesus. Jag vill inte gå in i striden sen. Jag vill gå in i striden sen och gå ut och arbeta. Because it's many people think like this. För många människor tänker så här. I have good wishes. I have väldigt goda önskningar. Oh yes, Lord. Oh, Herre. I agree with you. Ja, jag samma. It's because if all people in Uppland Väsby get saved. Det är bra om alla gamla människor i Väsby blir frälsta. Halleluja, this be awesome. Halleluja. Det är fantastiskt. This be awesome. Det är fantastiskt. Yes. And we're thinking. Och vi tänker. I'm willing to go. Jag vill gå. If you give to me. Om du ger till mig. All what I needed. Och allt vad du behöver. You need, you got, I don't even need to say to you, you know my needs. Gud, jag behöver inte säga till dig, du vet precis allt vad jag behöver. You know my loss. Du vet min längtan. You know my bills. Du vet min vilja. You know everything. Du vet allting. You know my weakness. Du vet min svaghet. You know my health. Du känner till all what I struggle. Allt min kamp. You know. Du vet. Replace this. Give it to me. Och ge det till mig. Make me rich. Låt mig komma och gå ut. And I go to the combat zone. Och jag går till den här zonen, alltså gå in i stridszonen. And never happens. Yeah. Och sen händer det aldrig. Never happens. Händer aldrig. If we go to the Gospel of Marcus. Om vi går till Markus evangelium. Chapter 16, verse 15 to 22. Halleluja. Kapitel 16, vers 15 till 20 eller någonting sånt. You know, this is the awesome. Det här är fantastiskt. You know why? Vet du varför? Because it says. Därför att det säger. It's amazing, you know. Det är fantastiskt. No one is excluded. Att ingen är utesluten. Who believe. Som tror. Everyone who believe. Varenda en som tror. Is included to this passage. Tillhör det här kapitlet och det som det säger. To operate. In the power of Holy Ghost. Att fungera i den helige andes kraft. To walk in spirit. Att vandra i anden. To act in spirit by faith. Att agera i anden genom tro. To see miracles, signs and wonders. Att få se mirakler, under och tecken. To overcome any sickness. Att övervinna alla slags sjukdomar. To say by faith and get. To say anything you speak out. Okay, tala ut och se det komma. And you do this by faith. Göra det i tro. And it happens. Och det händer. Thank you, Jesus. I just talked today with my pastor from Poland. Min pastor från Polen. He came pick up me from Rachel home about 2 o'clock. Vid 2:00 p.m. så hämtade han mig från Rakel. And he bring me here just 6:15 to the Pingstkyrka parking lot. Och han körde mig till Pingstkyrkans parkering ungefär 16:00. And he keep me 4 hours. Och han höll mig 4 timmar. All time. Hela tiden. To have a question. Han hade frågor. To talk each other. För att vi skulle prata med varandra. What to do next step? Vad är nästa steg? I help him start his for some. His church in his place. Jag hjälpte honom att starta församlingen på hans ort.
He has very good desires. Han har väldigt fina längtan och önskan. But he still young. He has many questions. Men han är väldigt ung och han har fortfarande frågor. And I share with him one, you know, what is happens in my one of my trip to London. Och jag berättar lite grann vad som hände under min resa till London. I would like to explain you how God operates. Jag vill förklara er hur Gud verkar. According Gospel of Mark, verse, you know, chapter 16, verse 15 to 22. Vad den säger Markus 16, vers 15 till 22. Because this is very important. För det här är mycket viktigt. Not only knowing some things. Det är inte bara att veta eller veta om vissa saker. Not only exciting about some things. Inte bara spänd över vissa saker. Not only hear it what Holy Ghost speak to you. Inte bara att du hör vad den Helige Ande säger till dig. Not only to be sure this is God. Och inte bara att du är säker på att det här är Gud. But also to act on it. Yes. Utan också agera i enlighet med det. A simple example. Ett enkelt exempel. I was in his place. Jag var på hans ort, hans hem. Many great things happens this day. Många stora saker hände den dagen. I was Friday. Det var fredag. Saturday and Sunday. Lördag och söndag. During these 3 days. Under de 3 dagarna. 27 people get saved. 27 människor blev frälsta. Amen. And they invite me afternoon Sunday. Och de inbjöd mig. Same Sunday invite me in the evening. På kvällen samma söndag så bjöd de mig in. To visit one woman. She is a kind of leader in this church. Ja, att besöka en kvinna. And her daughter had a problem. Och hennes dotter hade ett problem. And she think like this. Oh, Pastor Maximilian. Och hon tänkte så här. Oh, Pastor Maximilian. It's so nice you come to my house and pray for my daughter. Det är så fint att du kom till mitt hus och du kan bedja för min dotter. I say we don't need to even go there. We just command, you know, God working on it. Vi inte bara ber utan vi liksom befaller och Gud verkar på det sättet. But she said, I already invite some another church members to have a meeting together. Jag har redan bjudit in andra församlingsmedlemmar och har ett möte här tillsammans. And I say, okay, let's go. Okay, då gör vi det. We come there. We'll be coming there. Och vi kom dit. We have nice fellowship. Vi hade väldigt trevligt där. Little teaching, little prayer. Lite undervisning och lite bön. And she bring this daughter. Och hon tog fram sin daughter. We pray for her. Vi bad för henne. And we're ready to go. Och vi var beredda att gå vidare. And Holy Ghost spoke to me. Och den Helige Ande talade till mig. This is not reason you come here. Det här var inte skälet till att du kom hit. This is not a reason. Det här är inte skälet till det. It's something small. Det är någonting mer. And I ask inside me what? Och jag frågar inom mig, vad då? It's not answer. Inget svar. In this case, i det här fallet, I ask her. Jag frågar henne. And I say to her. Och jag sa till henne. God spoke to me right now. Gud talar till mig nu. This is not a reason. Det här är inte skälet. To pray for your daughter to come here for me. Att jag skulle komma hit, att jag skulle be för din dotter. And I say me more about your home, about your family. Tala om för mig mer om ditt hem och din familj. And she didn't want so much. Hon ville inte säga så mycket mer. Some people left already. Och vi liksom lämnade. And we stayed like 3 or 4 us still staying there. 3 or 4 of us stays still in this house. 4 av oss stannade kvar i huset. And she started to open heart. Hon började öppna sitt hjärta. And she said to me. Hon sa till mig. My husband. Min make. Ja, och jag sa, aha, det var det här. I said, let's go pray. Låt oss be. And we start praying. Vi började be. And God lead me in a prayer. God lead me in a prayer. He gave me the word. Okej, okay, Herren gav mig ord i den bönen. Han smorde mig i den bönen. Before the child born. Före innan barnet föds. Your son. Din son. Come to Jesus. Kommer till Jesus. And this woman come to Jesus. Och den här kvinnan kommer till Jesus också. And she say, she don't want even talk about it. Hon vill inte ens prata om det här. How is possible? Hur ska det kunna gå? I don't know, I say. Så jag vet inte. Så. This is his business. Det är hans grej, det är hans business. I finish my already. Yes. I'm free.
Jag är fri liksom. God bless you. Gud välsigne dig. I go. Ja, så gick jag. But when we drive already in a car, the pastor drives me out from this house. När vi körde därifrån och pastorn körde mig bort ifrån huset. I just think, okay, I need to take any contact to her husband in London. Så tänkte jag att jag måste kunna ta kontakt med hennes make i London. And I get the contact to him, next time I go, I invite him to the church and so on. Okay, när jag fick kontakt med honom så bjöd jag honom till församlingen och så. But the people like this I meet every week, not one, two, three, four. Men plenty. För sådana här människor möter jag varje vecka och det är inte ett en och två utan det är 20. You don't even handle this, you know. I'm not able to handle this, you know, to figure out everything. Amanda kan inte liksom hantera det här, hur man ska göra. But this man started going to the church. Men den här mannen började gå i... I give him address, information, he started going to this church. Jag gav honom adressen och han började gå i gudstjänsten. But the church is really little dead. Dead church. You know that church? Dead. It's not alive. Okay, dead. Oh, right. Stinking. Okay, man död för samling. Ursäkta mig. And he visited one, two, three times. Mm. Nobody talked with him. Men han gick dit två, tre gånger och ingen pratade med honom. They said to him, come with us to coffee, for coffee, after church. Och då sa han, kom och drick kaffe tillsammans med oss. He go, they take coffee. Och då tog kaffe. And drink his coffee alone. Han fick dricka. Nobody asked him anything. Nobody talked with him. Kaffe ensamma, ingen kom och pratade med honom. He drink the coffee. Han drack kaffet. And only what he think. Det enda han tänkte. Soon is possible, run away from this place. Hur ska jag kunna komma snabbast möjligt? And maybe never come back. Och jag kommer aldrig ner hit. Yeah. And one day. Och en dag. I again go to London. Så åkte jag igen till London. I go to London every month. Jag går och åker till London varje månad. I go plant in London many churches. I'm in the way now. Jag besöker många kyrkor. Polish churches. We have 700,000 people. Polish people in London. Det finns 700,000 polacker i London. You know, maybe 500, 1,000 going to any churches. Och kanske 500 eller 1,000 personer går till kyrkorna, församlingarna. They know, close to 700,000 don't go any place. Men nästan 700,000 människor går ingen till ingen. This is my burden. Och det är min börda det här. And you know? Och vet ni? One day I'm in a way with my wife to London. En dag så var jag på med min fru på väg till London. And in plane. Och i planet, flygplanet. It's I remind. Så kommer jag påminns om. I didn't inform Janus I'd be there this Sunday. Jag gav inte liksom meddelande till Janus att jag skulle vara i London. I take my phone, I tried to call him. Jag tog upp mobilen och försökte ringa upp honom. That the steward in the place said, man, close your phone down, please. Men i planet säger de, stäng av mobilen. I obey, I do. Och jag lydde och gjorde så. We landed, I forget it. Och ja, vi landade och så glömde jag bort saken. And this Sunday. Och den söndagen. Because I pray for. Därför att jag bad för det. I tell you, I have very nice wife. Jag har en mycket förtjusande. I wish you every one of you have same partner in your life. Jag önskar att varenda en av er hade en sån gemål. You'll be blessed. Då skulle du vara välsignad. If you like it or not, you'll be blessed. Om du vill, gillar eller inte så skulle du vara välsignad. She is a former teacher. Hon är före detta lärare. Everything must be in order. Allt måste vara i ordning. According to the schedule. Enligt tidtabellen. We landed. Vi landade. Did you inform Janus about it? About you come to London? Informerade Janus om att vi kommer till London? I said no. Och jag svarade nej. Du! Gör det! I tried, I'm not able to get through. Jag försökte men jag kom inte fram. But I started praying. Men jag började be. I said, dear God. Käre Gud, sa jag. Forgive me. Förlåt mig. My laziness. Min lathet. My not remember. Att jag inte kom ihåg det här. Speak to Janus. Tala till Janus. And we pray both. We pray together. Båda bad. Vi bad tillsammans där. And she said, you see? Och hon sa, you should be better prepared going to London. Du ser, du skulle vara bättre förberedd än jag åkte till London. Did you inform already another people? You are coming? Har ni informerat andra människor om att du kommer? No. Nej, det har jag inte. Be better next time. Vi får vara bättre nästa gång. Dear God.
Kära Gud, bless all people. Välsigna folk. Speak to them. Tala till dem. Tell them I'm coming. Tala upp för dem att jag kommer. Jag kommer. And you know what? Vet ni? This Sunday. Den här söndagen. Janus have day off from his driving. So then han var ledig från sitt bussförkörande. And he already decided don't go more to this death church. Och han beslöt att inte gå längre till den här döda kyrkan. He says today. Idag sa han. I do my laundry. Idag ska jag göra min tvätt. There are so many things dirty. Det är så mycket smuts tvätt. And he start to do his laundry. Han började göra ordning tvätten. There's a phone ringing. Så ringer telefonen. And his son called to him. Och hans son. The bus driver. Hade också bussförare. Who have a woman, pregnant woman. Som har en gravid kvinna. Without marriage. Och inte gift med. Don't want to hear about God knocking. Vill inte höra om Gud någonting. The burdens for his mother. Så som är börda för sin mor. He called him. Han ringde honom. Hey, daddy. Did you plan to go today to your church? Pappa, hade du tänkt att gå till din kyrka? And he just in the middle of the laundry. Han var mitt i tvätten. And he liked his son. Han tycker om sin son. Yes, yes, of course I plan to go. Låt oss gå till kyrkan. Why do you ask? Varför frågar du? Oh, if you go today, I go with you. Om du går dit så följer jag med. Oh yeah, of course I go. Låt oss gå. And they come. Och så kom de. His son. Hans son. With his woman. Med hans kvinna. Pick up the father. Och tog pappa med sig. And go to the meeting. Och gick till mötet. And I don't know these people. Och jag känner inte dem. I never see Janus face. Jag har aldrig sett Janus ansikte. I speak with him one time before by phone. Jag pratade i telefon med honom en gång. And I never see his son face. Jag hade aldrig sett hans sons ansikte. And especially this woman. Och i synnerhet inte den här kvinnan. I know she's pregnant. Ja, visst, jag såg inte att han var. When I come to the church. När jag kom till kyrkan. One man, it's like this for me, it's Janus, you know. Ja, man, people know it, me, I don't know them, you know. People know who is the Max, but Max don't know who is everybody. Folk vet vem Max är, men Max vet inte vad folk är. And they say, oh, hey, hey. Och de vinkade, hej, hej. And he said, I'm Janus. I said, okay. Han ropade, jag är Janus. And they already worship, we need to start. De tillbar Gud. I only tell them, can you come sit closer? Och jag bara med barnen kom lite närmare och sätt det här. And he comes it closer. Och han kom och satte sig närmare. And I go preach. Och jag började predika. And in the middle of preaching. I mitten av predikan. Holy Ghost spoke to me. Talade den helige ande. Say to this lady. Tala till den här kvinnan. Dagen. You be get saved today. Du blir frälst idag. I want to tell you one thing. Jag vill liksom. I don't know this way. Jag känner inte den här damen. I don't know if she's believer or not. Jag vet inte who it is. You understand? I think maybe this is this woman. Jag tänkte kanske det är den kvinnan. I never seen her. Jag har aldrig sett henne. And I see the face of the leader in this church. Och så har ansiktet på ledaren i församlingen. By the way, they have, you know, some crazy idea in this church. Och de funderar att konstiga saker. They don't have a pastor. They have few leaders. De har få ledare. It's not working. Det funkar inte. But they have like this. Men så har de. They look on me. De tittar på mig. And the face is like this. Och deras ansikte blir dystra. To the end of the meeting. I slutet av mötet. But anyway, after the meeting, they take me to the office. Och efter mötet så tog de mig till expeditionen. You're not supposed to say this. Du får inte tala så här. What happens if she say I don't want to get saved? Vad händer om hon säger jag vill inte bli frälst? You compromise yourself? Du liksom you made a shame? Du gör det till skam. And you also, you know, made a shame us. Du we invite you. Skämmer ut dig själv och skämmer ut oss också. This is happens after. Och det här kommer efteråt. But oh, what is between? Men vad var mellan? I say this to her. Jag sa det till henne. And I say we take this later. My word. Oh. I preached to the end of the meeting. Jag predikade ordet i slutet av gudstjänsten. Jag sa, vi tar det här sen. In the end of the meeting I say. I slutet av mötet sa jag.
Are you ready now? Give life for Jesus? Är du beredd nu att lämna ditt liv? You ready to born again? And she say yes. Är du beredd? She come for. Ja, she received Jesus. Hon tog emot Jesus. I explained her. I during preaching explained everything. Jag förklarade saker och ting under det att jag predikade. But I examined her if she really understand. Men I examined her if she understand. Jag liksom kontrollerade om hon förstod. And she received Jesus. Hon tog emot Jesus. And she say amen. Hon sa amen. And the man who sit close to her. Och mannen som satt bredvid. He's still in a chair. Han är i rullstolen där. She say amen. Hon sa amen. And she stand up. Han står upp. And say, I want also receive Jesus. Yes. Han sa, jag vill också ta emot Jesus. Without asking him. Utan att fråga honom. He come forward. Han kom fram. We pray. Vi bad. He received Jesus. Och han tog emot Jesus. And this is the song of this woman with burdens. Och det här var liksom den man sånger om personen, den här kvinnan. Never seen him. Aldrig sett honom. I never know who is this man. Jag visste inte vem den här mannen var. Never talk more with his mom about it. Jag talade aldrig mer med hans mamma. Before he gets saved. Innan han blev frälst. Why I tell you this? Varför berättar jag det här? To just give you little desire. För att ge en liten längtan. And understanding. Och förståelse för. How God is operating. Hur Gud verkar. If you go to do his things, his way om in his kingdom. Om du vill göra hans saker på hans sätt i hans kungarike. Say straight. Say det ärligt. It's okay, I forget about to inform people I come to London. Jag kan ju... No, please. Really. It's okay, I forget to send message to Janus, to another. Okay, I come to London. Okay, nu förstår jag. Det är okej om jag glömde bort att ringa upp Janus och ta kontakt med alla de här människorna som jag skulle ta kontakt med innan jag åkte till London. No, it's not okay. Nej, det är inte okej. I should be more proper. Jag måste vara mer beredd. I promised him to call him before I come. Jag lovade honom att jag skulle ringa upp honom. But even if you forget. Men även om man förglömmer. Even if you make mistake. Även om du gör misstag. But you in all your heart serve to him. Men tjänar honom av hela ditt hjärta. And you first watch his kingdom. Och söker först av allt hans rike. He bless your way. Han kommer att välsigna din väg. He give you joy. Han kommer ge dig glädje. He multiply. Han kommer att multiplicera. He bring people. Han för människor. It's in an understanding way. På ett sätt som vi inte förstår. How this happens. Hur detta händer. He want to get saved. Han vill att... He even convert his father come to the church this Sunday. Han kom han tog till och med sin farsa med till kyrkan. Han vill. Who already in the middle of you know laundry. Han var mitt i tvätten, höll på med tvättmaskinen och tvätten. No, no, by hand. Med händerna, han tvättade med händerna. Okay. You know? He don't want to invite him up. He waiting on the door. Han vill inte bjuda i hem honom, han väntade vid dörren när han kom. Because when son asked him, do you go today to your church? Ja, när sonen frågade, kommer du gå ner till kyrkan idag? He lied him, I want to go. Because he don't want to go. Han ljög när han sa att han ville gå, för han ville inte visa för att han kom och tvätte. You understand what I try to say to you? Förstår ni vad jag försöker säga? How God is good. Hur god Gud är. But where is the beginning? Men var är början? Gospel of Mark. Markus 16. That's true. From 15 to 22. Vers 15 till 22. You know why? Because it says. Därför att det säger. Everyone who believe. Att var en som tror. Everyone who believe. Var en som tror. Should be respect. Should be respect. Waiting for. Skulle respektera och vänta på. The miracle.
Yes. Under. The supernatural way. Det övernaturliga. Take it place in your life. Och låta det få plats i ditt liv. To extend kingdom of God. För att utöka Guds rike. When you act on it. Och när du agerar i enlighet med det. In the end of this chapter it says very straight. Det säger väldigt rakt i slutet av kapitlet. They went. De gick. Who? Vilka? The believers. De som trodde. Everyone who believed. Alla som trodde. Are you everyone? Any of us who believe? With everyone who believe. Yes, yes. They went. They gick. And they act on it. Amen. What is saying? They start to doing this. De började göra det här. And the Lord. Och Herren. Put his hand on it. Och satte sina händer i det. And supply them. Och gav dem. And help them. Och hjälpte dem. And prove. Visa det bevis. To his best way. På sitt bästa sätt. It is amazing. Det är fantastiskt. But you needed to start it. Yes. Men du behöver, om man behöver det, starta det, sätta igång, gå ut. If you want to see miracles in Upplands Väsby, i mirakel i Upplands Väsby, in your life, i ditt liv, I don't say you don't see it. Jag säger inte att du inte ser det. But if you want to see more, men om du vill vara med om mer, if you want to see next Tuesday. Om du vill se nästa tisdag. More people here. Mer folk här. Go and do. Yes. Gå och gör det. Gå ut och verka. Be bold. Var modig. You be strong. You just go. Yes. Du får bara gå ut. And talk with the people. Och tala med människor. You have many different ways. Många olika sätt man kan tala. I tell you, you may be things. You may be things. Kanske du tänker. It's not so people love Israel in Upplands Väsby. Det kanske inte är så att människor i Väsby älskar Israel. But you know what? Men vet du vad? I believe. Jag tror. God has a couple thousand people here who think good about Israel. Jag tror, yes, att Gud har massor med folk här som. But they don't Israel know about it yet. De vet inte om det själva än. They don't know about you. De vet inte om er. They don't know that it's possible to be together. De vet inte om att det är möjligt att vara tillsammans på to det här. To training dancing. Dansa också. You know, Max dancing every day him, his own way. Max dansar allt sätt, varenda dag. I put Israeli music. Jag sätter på israelisk musik. And I dance my dancing. Så dansar jag mina dansar. I don't, you know, know the figures and so. Jag kan inte de här. And I don't need it. No. I enjoy it. Men jag gläds över det. And I equip myself. Och jag liksom. I'm stronger in him. Ja, jag liksom blir smärtare, jag blir starkare i honom. But when you go to do this. Men när du börjar göra det här. You be blessed. Kommer du vara välsignad. But you needed to be strong also yourself. Men du behöver vara stark i dig själv också. Which way is be happens? På vilket sätt det händer. Do you remember the verses what I pointed to you today? Kommer ihåg versen som jag tog upp här idag? Yeshua, chapter 1, verse 8. Joshua, kapitel 1, vers 8. 2 Timothy 3, 16, 17. Andra Timoteusbrevet 3, verserna 16 och 17. This is for believers. Och det här är för troende. You are a believer. Ni är troende. I don't need to ask today if someone needed to get saved. Här behöver inte fråga om någon vill bli frälst. Everybody is already get saved. Alla är redan frälsta. What is not so good speaking about you? This is not good evidence about you. Say, this is not good evidence about all of you. Det är inte ett gott vittnesbörd om alla er. Hey Max, you don't want to come again here? Max, du vill inte komma hit igen. But it is true, you know. Det är sant. If you're really strong in the Lord, om ni är riktigt starka Herren, in the next meeting, i nästa möte, you invite someone who is not believing yet. Yes, så kommer ni inbjuda någon som inte tror att komma med. And if they don't get saved before come here, om de inte blir frälsta innan they get saved here, om de inte har blivit frälsta innan de kommer hit, because this is the holy ground for them. Det här är helig mark för dem. You understand? Yes. We needed to do this job. Vi måste få göra det här jobbet. If we equip ourselves, om vi utrustar oss själva, by the word of God, med Guds ord, let me say it this way. Låt mig säga på det här sättet. I know you are working. Jag vet att ni arbetar. The one what I know is a crazy way working like a dog.
Jag vet ett galet sätt att jobba. Jobba som en hund. It's one lady. I don't want to say her name. She worked like a dog. Hon arbetar väldigt mycket. Working. Arbetar. But you know what? Men vet ni? Every one of you. Varenda en av er. Even if you have a lot of job. If you have a lot of things to do. Om du har mycket och många saker att göra. You're able to wake up. Du kan vakna upp. 15 minutes or half an hour early. 15 minuter eller en halvtimme tidigare. To read your Bible. Att läsa Bibeln. If you don't read your Bible. Om du inte läser Bibeln. Don't respect his miracle in your life. Då förväntar du dig inte mirakel i ditt liv. As long you have a Bible. När så länge du har en Bibel. If we don't have a Bible. Om vi inte har en Bibel. And we stay, you know, right way before Lord. Och vi har liksom det rätt med Herren. He able to use us. Så kan han använda oss. But as we have a Bible. Men när vi har en Bibel. And we lazy to don't take it. Och vi är lata att ta det till oss och läsa det. Don't respect God, go to use you. Och kan man inte vänta sig att Gud ska använda dig? Varför? Why? Varför? He says this is his word. Han säger det här är hans ord. This is the best what you're able to have in your life. Det här är det bästa du kan ha i ditt liv. If you don't want to use it in your life. Om inte du vill använda det i ditt liv. How you use this in another people's life? Men hur ska du använda det för en annan människas räkning? It's not working this way. Det funkar inte på det sättet. You read your book when you're going to the school. Du läser dina böcker när du går i skolan. You do everything what you needed to do. Du gör allt som du behöver göra. I meet another leader today. Jag mötte en leader, not pastor, leader. En ledare, inte pastor. He has private car, use it for company. Han hade en privatbil och använde det för företaget. Any times he come to the car. Och när han kom till bilen. He had a book. Han hade en bok. He write the meter numbers. Han skrev upp numren, registreringen. Meter numbers. Time he start use it. Han började använda det. And just take it time before you start to go. Och det tog tid innan han började åka iväg. And I ask you, why you do this? Och då frågar han, varför gör du det här? He says, you know, I needed this for company to have money back. Jag behövde det här för företaget. See, I have some friends, like Brigitta for example. She used a car for company, but she don't do this, I say. Mm. Men it's better for you to face because you have. That's half of the words are dropping out. Okay, and I that's clear. In this case, I say I know some people who use a car, but they don't write this. Mm. And he says, but because they probably use it already, company car. Oh. Maybe, I don't know. Alltså, det handlar om att mäta företagets bil och... But I tell you why I tell you this. Varför berättar jag det här? Take it time. Ta tid. I remember I talked with him about the reading Bible. Jag talade med honom om att läsa Bibeln. He don't have a time to do this. Han har inte tid att göra det. You understand what I mean? Förstår ni vad jag menar? If it's money matter, to write the numbers they use at car. Men om man har tid att skriva upp liksom saker på bilen i det anteckningsblocket. He remember. Så kommer han ihåg. And he spent time. Att använda tid till det. If it's spiritual way. I andligt sätt. He don't have time. Så har han inte tid. Don't be like this. Han var inte sådana. If you want to see miracle in your life. Om du vill se mirakel i ditt liv. You need to pay the price. Du måste betala priset. You want to get safe your kids. Om du vill se dina barn bli frälsta. Your life partner, husband or woman. Din make eller maka. Do you want to see your neighbors get safe? Vill du se dina grannar bli frälsta? Do you want to see people in Upland Väsby get safe? Om du vill se människor i Upland Väsby bli frälsta? You needed to be honestly way made impact to your life by the word of God. Du måste du på ett ärligt sätt låta ordet påverka. The best what are you needed? Det är det bästa som du behöver. Sometimes people think. And ibland så tänker folk. When I go to this conference. När jag går till den konferensen. When I go to this teaching. När jag går till den läraren och den undervisningen. When I travel to some place. När jag reser till en plats. I get a dia. Då får jag liksom ett möte. I get an anointing. Då får jag smörjelse. They pray for me. De ber för mig. They pray maybe you lose your hair. Don't be so. Nothing happens. Ingenting händer. If you don't read your Bible. Om du inte läser Bibeln. You understand? Förstår ni? You needed to equip every day yourself.
Du behöver att byggas upp, bygga when upp. You read your Bible every day. Att du läser Bibeln. And you understand according to 2 Timothy 3:16. Enligt andra Timoteus 17. Kapitel 3, verserna 16 och 17. This is the word of God. Detta är Guds verk. What I needed. Vad jag behöver. For correction. För tillrättavisning. For lifting up. Yes. För att lyfta upp. For equipping. Yes. För utrustning. To be strong. Yes. Att bli stark. To be God's way prepared. Att bli förberedd på for his work. För hans arbete. For God's work. För Guds verk. If you do this. Om du gör det. You'll be prepared. Så blir du förberedd. You'll be strong. Blir du stark. The God is able to use it. Så Gud kan använda dig. Every one of you. Varenda en av er. Again. Psalm 119. Psalm 119. Don't start to read this psalm before you go to the bus. Gå inte läsa den psalmen innan. If his bus starts 5 minutes when you start. Bussen startar 5 minuter tidigare. Because it takes it longer. För det tar längre tid. Ta mer än 5 minuter att läsa den. You understand? Förstår ni? But in this psalm. Men i den psalmen. In every verse. I varje vers. The God spoke to you. Gud talar till dig. How is precious. No. His word. Hur dyrbar hans Gud. How is important. Hur viktig den är. How is value of his word. Vad som är värdet i hans ord. To equip you. Att utrusta to dig. Lifting up you. Att lyfta upp dig. To make you stronger. Att göra dig starkare. And to send you to the mission field. Att, yes. Och sända dig till missionsfältet. What is meaning to your neighborhood. Vad det, yes. Det betyder gå in i ditt grannskap. Your mission field is number one. Ditt missionsfält nummer ett. Behind your wall. Behind the wall. Bakom väggen. If you live in apartment om du bor i en hyreslägenhet. If you live in a single house. Om du bor i ett hus. In the next house, it's your mission field. Ditt, yes. Missionsfält är nästa hus. Your bus, your workplace, your shop, your apothec, your gas station, every place. Det är både busshållplatsen och det är arbetsplatsen och det är bensinstationen och hela vägen, alla platser som sin regelbundet besöker. How to do this? Hur ska jag göra det? Pray. Be. Amen. Ask God. Fråga, yes. Gud. God, give me desire. Gud, ge mig längtan. Give me desire and give me understanding. Ge mig längtan och ge mig förståelse. With who I speak today? Vem ska jag tala med idag? To who I say today? Vem ska jag berätta idag? You be get saved today. Som jag kan säga, du ska bli frälst idag. It's possible. Det är möjligt. It's possible. Det är möjligt. For every one of you. För var och en av er. If you pay the price. Om ni betalar priset. But you need to pay the price. Men ni måste betala priset. And I say what I speak about it. Och jag säger vad jag talar om det. I don't miss my Bible. Jag liksom låter inte min bibel vara. I have everywhere Bible. In my phone, in my computer. Jag har, in my jag har bed, bibeln överallt. Under bed, everywhere. I min, yes. Dator, i min mobil och överallt. Don't only to looking on it. Inte bara titta på den. Take it to my inner life. Jag tar det till mitt innersta. You understand? Förstår ni? And now very practical things, and I finish with this. Jag vill avsluta med det här, och det här är liksom praktiska saker. You need to really act on it. Du måste börja tillämpa it's det. It's obligation for everyone. Och det är liksom nödvändigt för var och en. Who believe Jesus. Som tror på Jesus. Gospel of John. Johannes evangeliet. Chapter 15. I kapitel 15. Verse 16. Vers 16. I know, I say to some of you this already maybe 5 times. Jag vet att jag sagt det här till några av er kanske 5 gånger. But I don't stop saying before they start working. Men jag slutar inte att säga det förrän jag ser att det börjar fungera. You know what he says there? Vet du vad det säger? Jesus say. Jesus säger. I chosen you. Jag har utvalt er. It's not you, I chosen you. Ni har inte gjort det, jag har utvalt er. And I appoint you. Jag har utvalt er. You know what is the word appoint you? Vad innebär det här ordet? Jag har utvalt er. It's including equip you, give you rights, give you authority. Det inkluderar att jag har utrustat er, jag har gett er rättigheter. Give you everything what you needed to have. Att ni har allting som ni behöver. To do your job.
För att göra ett uppdrag. And what is the job? Och vad är uppdraget? To go it out. Yes. Att gå ut. And bring fruit to my kingdom. Att gå ut och föra frukt in neverlasting fruit i mitt rike. Neverlasting fruit. The fruit remains forever. Det är sådan frukt som förblir alltid. What is the living souls? Som är de levande människorna. Don't make mistake. Gör inte det misstaget. Don't have excuse. Ha inte ursäkt. Don't take the wrong translation in this place. Och ta inte den felaktiga översättningen. Wrong interpretation. Den felaktiga uttydningen. The people used to say. People brukar säga. The good fruit is. Att den goda frukten är. Your gifts in a spirit. Dina gåvor i anden. Your kindness. Din vänlighet. Your nice behaves. Dina fina. Your good to be good servant. Att du är god tjänare, att du behandlar människor väl. And whatever more about spiritual gifts. Ja, andliga gåvor. But I tell you one thing. Men jag vill säga en sak. These all spiritual gifts. Alla dessa andliga gåvor. It's pass away. De kommer försvinna. Everyone. Allting. The only love stay forever. Mm. Det är bara kärleken som förblir. The all gifts of healing. Alla helande gåvor. No matter how big is the healer. Spelar ingen roll hur stor tjänst det är. What God used him to heal people. Hur Gud har använt honom. How big is the prophet with prophetic gifts. Hur stor profeten är. How big is a faith man with faith words. Hur stor tro har den där mannen med tro. Everything's pass away. Allt ska försvinna. What stay internal. Vad är det som förblir? Bli kvar i evighet. Living souls. Levande själar. What you bring to Jesus. Det som du för till Jesus. Only. Bara det. In heaven. I himlen. We don't need it healing. Behöver vi inte helande. Did you think about it? Har du tänkt på det? No any sickness in heaven. Ingen sjukdom i himlen. No way to go for sickness to heaven. Det är ingen möjlighet att sjukdom kan komma in i himlen. In heaven we don't need act on faith. Där behöver vi inte agera enligt tro. We don't need any gifts in heaven. We don't need it to any help ministry, any, you know, mercy, any compassion in heaven. We don't need it. Vi behöver inga tjänster, ingen barmhärtighet, ingen alls av detta. We needed this here. Men vi behöver det här. Every day. Varenda dag. And if you have this, om du har det, you produce fruit. Så bär du frukt. In this case, no matter how much you say you have, det spelar ingen roll hur mycket som du säger att du har. This kind of gifts, dessa gåvor, if it's not fruit, om det inte finns frukt, is a nothing. Så är det ingenting. It's a garbage. Det är bara ett skräp. The value only, värdet är, when they produce living souls. När de producerar att det kommer levande själar. This is why you here. Det är därför ni är här. In the air. Why God keep you here? Varför håller jag här? To bringing fruit to his kingdom. För att ni ska föra frukt. Not to show up in a Sunday morning for some kinds of meetings. Inte för att ni ska komma upp på någon slags möte på söndag morgon. You are appointed by Jesus. Jesus har utvalt the master. Mästaren. The one who knows everything. Han som vet allt. The one who is the best. Han som är den bästa. The one who never make mistake. Han som aldrig gör misstag. One who died for you on the cross. Som dog för dig på korset. A horrible way. På ett fruktansvärt sätt. Raised up from death. Och stod upp från de döda. Overcome sin and death. Besegrade synden och döden. To chosen you. Och har valt dig. To appoint you. För att utvälja dig. To send you out. För att sända ut to dig. To produce fruit for his kingdom. För att bära frukt för hans rike. It's for you. Det är för dig. But happens only. Men händer bara when you go start to do. När du börjar och agera i enlighet med det börjar göra det. Again. Igen. Again. Igen. Again. Igen. Again. Igen. As you have fruit. Att ni har frukt. You understand me? Förstår du? No. It's for everybody. Det är för alla. Everybody. För alla. No matter how you skilled. Det spelar ingen roll hur duktig du är, smart du är. No matter how you educate. Det spelar ingen roll hur utbildad du är. No matter how you reach. Det spelar ingen roll hur mycket du når ut. No matter how big depth you have. Det spelar ingen roll hur stort djup du har. It's no matter if they all like you or not. Det spelar ingen roll om jag tycker om dig eller inte. It's obligation for you.
Men det är nödvändigt för dig. As you Christian, om du är kristen, to produce fruit to the kingdom of God. För att du bär frukt till Guds rike. And you don't need it to really worry about. Och du behöver inte bekymra dig om. You need it to be obeyed. Du behöver bara lyda. I don't know how many times I see this in my own life. Jag har haft sjukdom i mitt gamla liv. No matter. Jag vet inte. Sometimes I'm not perfect. Ibland så är inte jag perfekt. I'm honest before you. Jag vill vara ärlig för dig. Sometimes I make mistake. Jag gör misstag ibland. But I don't stop, go out and preach. Men jag slutar inte upp för att predika. I don't stop to reaching out to the people. Jag slutar inte upp med att... And I tell you, even if I'm not perfect. Trots att jag är ofullkomlig. If someone know I'm not perfect. Om någon vet att jag inte är fullkomlig. My wife and I know the most. Så vet jag och min fru det allra bäst. And I tell you true. Jag vill säga det sanningen. Ask my wife, I'm not perfect. Fråga min fru, jag är inte fullkomlig. But I don't stop. Men jag slutar inte. Tell people about Jesus. Att möta människor från Jesus. And I see great miracles. Och jag ser stora under ske. I remember one time I prayed for person really sick. Jag bad för en mycket sjuk person en gång. And I know I'm not perfect. Och jag vet att jag inte är perfekt. And I cried to my God, God. Och jag grät. Why you do this for me? Varför gör du det? You know I'm not perfect. Du vet att jag är så ofullkomlig. You know I do this such of mistake. Jag gör så många misstag. I create this problem. Ja, så. And you bring person to me for healing. Och så för människan till mig. How am I going to pray for him? Varför ska jag be för den personen? And I hear his voice. Så hör jag hans röst. Hey Max. Hey Max. I'm perfect. You're not a healer. He said, do you not a healer? Max is not a healer. Max, du är inte helare. Max, you only instrument. Du är bara redskapet. Be obey. Du ska bara lyda. Be faithful. Var trogen. Do your job. Gör ditt jobb. And I do my job. Så jag gör mitt jobb. Min body. And this person get completely healed. Den personen blev totalt healed. A great healing. Och det var ett stort helande under. And the one the most surprised. Och den som var mest förvånad. It's Max. Det var Max. You understand? What is it? If you go. Det är sant för dig om du går ut. Give your burdens on him. Lämna dina bördor. Ge honom dina bördor. And go. Och gå iväg. Faithful. Troget. And you get fruit. Så får du frukt. And you get fruit. Och du får frukt. You multiply. Du kommer bli multiplicerad. I know what I say. Jag vet vad jag talar om. If it's not happens. Om det inte händer. I come next time. Om jag kommer nästa gång. And I don't see multiplication. Och inte ser multiplikation. If you still willing to receive me. Om ni fortfarande vill ha mig här. I stay a couple days here. Då stannar jag några dagar här. And I go with you. Och går tillsammans with med everyone, single of you if you want. Var en enskilt. To the street of Upplands Väsby. Upplands Väsbys gator. To the post office, to apotek, to the shop. Ja, till posten, till apoteket, till köpcentret. Och människor blir frälsta. And I know what they're speaking about. Och jag vet vad de talar om. All place in the world, people have a needs. I alla delar av världen så har människor behov. And people have an answer. Och de väntar på svar. And my Lord. Och min Herre. My Master. Min mästare, my God, min Gud, have everything. Han har allting. And have all answer. Och han alla svar. The only what he needed. Det enda han behöver. Obey servants. De lydaktiga tjänare. Who is the Jesus? Vem är Jesus? It's God's son. He is the best one. Han är den bästa för var en. Simple question. If anyone of you have a need of prayer. Om någon av er har ett behov av bön, för bön. We pray for you. Så ber vi för er. Who have a really needs of prayer? One, two, three, four, five. Vilka behöver behov? Okay,